Bra, Felix! Bra, Felix, det är din. Snyggt. Det är bra, Felix, det är din. Bra, Felix. Bra. Bra, Felix. Snyggt. Snyggt, Felix! Sådär, ja! Oj, snyggt! Bra, Felix! Bra, Felix! Så ska det se ut! Bra, Felix! Så, ja! Bra, Felix! Där, ja, bra! Bra, snyggt! Bra, Felix! Wow. Härligt! Snyggt! Bra, Felix! Bra, Felix! Snyggt! Bra, Felix! Bra! Bra, Felix! Bra! Bra, Felix! Fem fyra tror jag han vann. Och jämnt.
Bra Felix! Bra Felix, snyggt! Bra Felix! Jobba hem! Jobba, jobba! Bra där, Melody! Tack så mycket!